Tjena, tjena. Kändis-TV. Jeanette här. Ni kanske känner igen mig från tunnelbanan på Kanal 5. I det här jobbet får vi både ta spott och spä. Liksom. Det ingår lite grann, tyvärr. Har du någon vass på dig? Det här är sjukdomsfall. Kallar du ambulans? Okej, nu ska jag då läsa lite frågor från er. Ser du själv som en kändis? Jag känner mig som en människa som är igenkänd kanske från vissa program. Jag har gjort lite små grejer sådär för man är en tjej i manliga yrken. Men nej, för mig är Lill-Babs en kändis och Bert-Åke Varg och Lasse Berghagen. Är det många som raggar på dig i tunnelbanan? Man är inte så sexig i uniform, va? Men på någonstans så verkar killarna gilla uniformer. Och de tror säkert att man är så här macho hemma och handbojor och grejer, va? Men jag måste tala om för er att så är det inte. Och den här mannen, han frågar mig om jag var singel och vackra ögon och grejer. Jag vet att han är så full, så han ser säkert fyra ögon när han kollar på mig. Han var ju så här liksom. Nej, jag är inte singel. Nej, nej, nej. Vi hoppar över pussen idag. Nej. Det är en rolig grej. Man får göra lite roligt utav det. Allt för att slippa brottas och vara otrevlig, så tycker jag att då får man ju stå upp med mycket. Så är det bara. Det är kärlek bara. Bara kärlek. Jag har inte sett några klipp. Det är så kul. Jag kollar aldrig på tunnelbanan. Ja, man har ju en del fans. Men jag tror att de ser den som en förebild. En trygghet. Att man är stor och stark och kan omhänderta. Och ta hand om och kramas och liksom vara den här förebilden. Och det är ett kul sätt att vara. Så länge man är en förebild så tycker jag det känns bra. Vad är det värsta du har varit med om i tunnelbanan? Nej, men jag blir väldigt arg när folk får illa, liksom barn och djur. Jag tål väldigt mycket, jag har sett allt. Men när djur får illa, då blir jag riktigt arg och upprörd. Och jag kan liksom, jag kan gå bananas alltså. Det här är det värsta jag vet. Alltså se er hund, ska behöva stå ut med det här då? Jag vill inte se det på plattan mer ikväll, för då kommer jag med henne och ta din hund. Och då kommer jag ta hand om den hunden. Det här gör mig så arg. Och då får man ju bita sig i tungan för att det inte ska bli fel. Du kan inte liksom låta din ilska gå ut och vandra. Så jag går hem och smockar på min kille om jag hade någon. Det funkar inte så liksom, utan jag är arg då och där. Och sen så kanske jag är upprörd efteråt, men det, jag släpper det. Jag tänker inte ta med mig det på någon annan, för ingen annan ska börja utsättas för det. Är någon skillnad på kvinnlig och manlig växare gällande utsatthet? Skillnaden tycker jag är ju när man är tjej så blir det ofta ett lugnande effekt. Alltså det blir inte liksom, medlemmar är inte lika provocerad om en kvinna kommer fram. Alltså jag spelar lite grann på att jag är kvinnlig ut. Det brukar vara mycket bättre och det är mycket lättare att ta aggressiva människor. För att man är kvinna och kvinnlig istället för att komma fram som en machobrud och bara flytta på dig nu. Det blir så fel. Vi träffar ju ganska många hot på kvällarna. Mycket slagsmål, mycket våldsamheter, vapen, droger. Så att vårat jobb är ju inte riktigt likt andras jobb. Utan poliser, ordningsvakter och brandmän, vi har ju då en hotbild. När det händer allvarliga olyckor och man blir själv utsatt. Han ligger på marken och är liksom fast. Och hans enda sätt att försöka komma åt oss är att kasta glåpord på oss. Spottar du på oss? Ja, ja. De som skriker sådana ord, de tror att man ska bli arg. De vill ju försöka väcka en reaktion när man skriker könsord. Och mig får ingen reaktion. Väljer man ett jobb som vi gör inom ordningsvakt, polis och allt brandkår, då måste man ha ett tålamod. För att det är ju mycket provokation. Många blir arg och irriterade och stör sig på dig. Så man måste ha tålamod och den ska vara långt. För brinner man av för minsta lilla har man valt fel jobb. Vilken dag är värst i tunnelbanan? Helger, lönehelger, är det mycket folk. Mycket berusade, mycket konstiga människor ute. Nyårsafton kan vara ganska mycket fest. Mycket berusade. Men då är många glada faktiskt. Då är det mesta kramar och klockan 12 ska alla kramas med alla. Så det är roligt faktiskt att jobba nyår. Jag brukar ju säga till unga tjejer framförallt att få tänka smart. Jag kallar det för street smart. Och det är att när ni är ute på kvällar och helger och sådär, ljug inte för era föräldrar att ni ska sova som kompis och så går ni på krogen eller och går in på, så händer det någonting, ni blir våldtagen, sexuellt trakasserade och då kan inte ni berätta om det för att ni har ljugit hemma. Så man ska alltid tänka på hur man är, hur man är klädd, tyvärr måste man tänka på det. Och sen gärna hur man sitter i en tunnelbanevagn, det är mycket folk. Man ska inte sätta sig mitt i, utan gärna titta vad du har i vagnen. Och när du kliver av tunnelbanevagnen när det är sent, försök att få folk framför dig, inte bakom.
Och är det så att det finns några andra ensamma tjejer, fråga om du får gå sällskap med dem. Det är ingen som ska säga nej, jag vill gå själv. Utan försök liksom att tänka smart, att inte vara själv. Och där det är mörkt, inga människor, så försök att se till att du får i sällskap. Ring gärna till din mamma eller pappa eller syster eller whatever och prata telefonen på vägen hem. För då kan du liksom, om någonting skulle hända så hör de det. Ha gärna nycklar i handen. Istället för att ha dem i fickan så kan du ha dem i handen. För att om du ska bli överfallen så kanske du kan använda nycklarna och slå med. Det finns mycket bra tips du kan tänka på liksom, som är bra. När tunnelbanan klipper in sina program så ibland kan det gå ett helt arbetspass och det händer ingenting. Det är lugn kväll och då får man jobba på och sen får man kanske nästa pass med att jobba hot case. Fan vad snygga ni är. Kom igen nu, pausa lite. Ja, vad är ni? The Incredibles. Ja, det är bra. Ta det lugnt. Ja, rädda någon. Och vi rädda någon här nere.